Hej på er vänner, faktiskt hemma hos Athena, eller snart så. Här är jag med mig hinken. Well, hello there, good sir. Hej, darling. Hej. Okej. Helt ärligt, du som tittar nu, från en skala från 1 till 10, hur fin är inte den här granen? 12. Alltså, helt ärligt. It's like real magic. Nej. Okay. Det här var dumt. Okej. Det står. Kan inte testa att köra curling? Tight. Nej, bra. De skriker jättemycket. Ja. Jag har alltid velat testa det. Så det här är perfekt. Gud, jag har inte hört det. Har du inte kollat på så här OS? Nej, det enda jag kopplar till ljud är tennis. Ja, men inte curling. Ja, det är min grej. Jag tränar jättebra. Curling. Inte röra. Okej. Wow, men det här är ju legit cool, alltså. Alltså. Ja. Jag har alltid velat vara i en curlinghall. Det är ganska kallt också en del. Oh, tjenare. Agnes. Hej, Anna. Ja, men först ska vi öva lite. Och sen ska vi ju tävla. Det är bra. Vi måste nog öva för det ser ut att vara väldigt halt här. Ja. Vi kör en liten kurs. Säkerheten först, så att ni får ta på er hjälmar. Jättegärna. Oj. Kommer ni ihåg? Gå ut med höger skon första. Det är ingen som är vänsterhänt, va? Det glömde du förra. Nej. Då så. Jag klarade det, jag står upp. Jag är jättenöjd. Ska vi nöja oss där? Ja. Se till att glida på den hala och så puttar ni på med den med grepp. Får man hålla kvasten så här som en liten balans? Exakt. Ni kan ta lite stöd med sopen så här. Så vi går fram och så går vi bak. Och sen sträcker jag bara högerbenet. Så glida på den hala, lägga vikten på den hala. Så här, stödet där. Okej. Okay. Och sen den där. Bra! Vi går på nästa steg. Vi ska ta två stenar faktiskt. Samma sak, sträck på er och så skjut ifrån. Och så behöver ni inte släppa dem, ni kan bara slida med dem. Allt är lugnt. Bra! Stretch! Yay! Okej, sista steget då, innan ni ska få lira lite. Då ska ni få prova att sopa, så ni kan ta era sopar. Det är här vurporna kommer, känner jag. Den här ljusgrå är stenens glidyta, den här ringen. Och då gäller det att sopa på en ungefär lika stor yta som den. Så inte superstort och inte superlitet, utan ungefär så här. Athena, gick det bra? Ja, she's down. Aj. Jag är så glad att jag inte var först. Inte igen. Aj. Bra. Ja. Hård. Cheese. Hennes kropp rör sig lite mer än kvasten. Kom igen nu. Jag ser att linjen är ju perfekt. Kolla, den kommer ju mitt på centerlinan liksom. Alltså mittlinan. Förlåt, vad sa du? Jag tror att det är matchdags. Men du kommer ju vinna. Men vet ni typ vet ni hur man räknar poäng? Nej. Typ? Ja, men har ni spelat boll på sommaren? Mm. Ja, då räknar man ju poäng att så här, flest antal egna klota, fast stenar för oss, närmast mitten, lillen, när man spelar boll, fram till nästa motståndare, motståndarsten. Så har du liksom två inne i bot och så är det ingen motståndarsten, då är det 2 poäng. Okay. Och den måste liksom toucha färgen där ute. Wow. Må bästa stenläggare vinna. Och då kör man ju varannan färg. Och egentligen så ska vara med Lotta också, vem som börjar. Ungefär så. Trevlig match. Det här är viktigt. Jag såg alla de som körde innan oss gjorde så här. Ja! Friktion! Kom igen! 0 poäng. Så ja. Typ. Jag hinner inte. Come on! 1 poäng kan vi få. Nästan inne i mål! Där är nästan! Kom igen!
Eller jag menar, ja! Yes! Kom igen! Kom igen! Bra försök! Nu måste jag helt plötsligt bry mig om hur jag siktar. För om jag träffar min egen sten, då kanske jag tar bort mina poäng. Oj, förlåt. Och det enda som spelar roll är hur många som ligger där i slutet av matchen. Hej! Nanne! Stanna! Ja, bra! Du hinner inte! Athena gör mer moralisk sop. Hon sopar liksom där hon är på stället istället för framför. Det här känns bra, Jonas! Åh! Stanna, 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 stanna! Nej, kanon! Kom igen! Det är jättebra! Nej! Du tog bort alla mina poäng. Jag vet. Fantastiskt. Fantastiskt. Fantastaskigt. Jag gick från 3-2 där på grund av Athenas sten. Så... blå och himmelsblå. Domman! Fokus, fokus. Eyes on the prize, eyes on the prize. Stanna då! Nej! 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 Kolla, nu låtsas han skrika nej, fast det gick bra. Nej. Är det där var dålig? Nej, den spinner åt fel håll. Aj, aj, aj. Jag leder med 2-0 för att jag knockade ut en av mina egna. Du har i alla fall 2, jag har 0. Men, vet du vad? Vadå? Du har sista stenen. Okej, vad ska den som vinner göra då? Eller den som förlorar kan vi säga. Den måste titta in i kameran och erkänna med ett seriöst ansikte att den som har vunnit är en curlingmästare och den bästa programledaren för Coke TV Sverige. Okej. Jag vill verkligen inte förlora nu. Jag fattar inte varför jag har den här kvasten. Det är inte så att jag använder den. Hockeyspelaren bara, vad ska jag med den här klubban till? Sista stenen. Oj. Alltså, varför är det halt här uppe för? Det ska inte vara det. Nu tar jag någon zero här. Är det din? Ja, det är din. Det är min. Det är förlös. Vad händer där? Jag är inte ens framme. Kom igen, kom igen. Åh nej, den är jättebra. Ja! Oj! Bra match. Ändå jämnt. It came down to the last stone. Yes, även om jag inte fick en enda poäng så gick det ändå bra. Men alltså det var så nära i slutet. Hade du satt den i mitten på min mittensten, då hade den kanske knockat ut alla mina och så hade du vunnit. Men alltså förstår du vad jobbigt för dig? Det om jag hade vunnit på det sättet. Men nu är det faktiskt du som behöver göra straffet. Jonas Ring. A.K.A. Spasi är en curlingmästare och Coke TV Sveriges bästa programledare. Åh, feels good man, feels good. Ni kan klicka här för att prenumerera och sen finns det fler videos ni kan kolla på. Eller hur? Ja, subscriba! Alltså du är trasig. Kom. Vi byter om. Ta det försiktigt nu. Nej, alltså jag orkar inte. Nej, lägg den ner. Ja. Här. Hej. Han drar mig. Ja, jag drar dig. Okej.